Jajamän. Yes. We are pressing some bushings. Ska du berätta vad du har gjort med den här fule? Nej. Den är hemlig. Den säger ju ingenting om. Nej. Vi har... Jo, jag kommer säga det ändå. Jag kommer säga det nu. Nej, men alltså Micke, varför vill du aldrig berätta? Vi fick lägga en liten svets där. Här och där. För att länkarmen var utsliten så att hålet är för stort för själva bussningen. På just det här stället, inte i de andra. Men där var vi tvungna att svetsa fast. Vi har ju då valt polyuretanbussningar. Eller hur mycket? Ja. Och det är ju för att vi har en racerbil. Eller? Ska bli. Och de ser ut så här. Så man får ju trycka i gummit efteråt sen då. Polyuretanen. Ja, ni fattar. Det är för att få bättre väghållning. Det är inte så mycket... Inte så mjukt så det svajar inte så mycket i bilen. Det gör så stor skillnad menar du? De här små grejerna. Ser det rakt ut verkligen? Nej. Jag är snygg hela jag så jag har lite svårt att se det. Nu! Det går ju framåt. Det är nästan ut som att vi vet vad vi håller på med. Ja, så har vi den emellan här för att inte förstöra länkarmen så den blir hoptryckt. Ja, där Micke. Nu berättar han minsann. Jajamän. Tada! Det ser inte bra ut. No, we have a problem. Den här blev för kort för den här länkarmen. Det får man ändå kalla för ett problem. En bete där som du brukar säga. Lisigt. Ser så. Det får den rakt först. Sen kommer det inte bli bra. We're doing very complicated stuff. Så vi kan få den så den kommer rakt där så. Oj. Ja. Man kan ju göra hela vägen här med om man gör ett mothåll där. Om man inte har någon sån Press. Man bara har en sån. Funkar det med. Men vi väljer att pressa lite till, va? Ja, vi ska testa. För att spara på Mickes armar eller något. Häng med! Va? Snyggt! Jag vill bli bussningar sen med. Blev du nöjd? Ja, hyfsat. Jag blev nöjd och det är huvudsaken. Det är lugnt för mig. Hur får du i polyuretanen här i nu då? Smörja dem först med sånt speciellt silikonfett och så trycka i dem. Gör vi där uppe eller? Det gör vi när de är målade och klara. Jaha. Det luktar inte gott. Balken är blästrad. Ganska fin. Men den har några små skavanker här. Den som satt på från början fick vi hysta. Rakt ner i soporna. Vi hittade en ny, det var tur. Ska du skära bort allt det då? Tänkte det. Oj, smart. Blev ju som nytt här. Ja, det är nytt också. Nu har vi målat och målat och målat. Så nu har vi tömt ur vår lilla kit med bussningar. Och så ska vi börja förbereda lite inför framvagnsmonteringen. Och nu kommer Micke här med lite viktig input om de här klammerna.
Denna modellen var fram till och med 67. Sen ersattes den av en modell med 2 skruvar istället. Den här trädde man bara in under i ett hål och skruvade fast med en skruv. Vad smörjer du? Invändigt där. Jag har bara i här. Ja. Med PM 91 1109. Någon härlig smörja. Ja. Eller vad är det? Ja, det är speciellt fett för polyuretanbussningar. Men kommer det här gå? Det här kommer ju inte gå. Det här kommer inte alls gå. Ja. Filma nu för det här kommer gå skit. Men du menar jag kan inte ens... Jag är inte så stabil. Nu är vi med i matchen. Ser ni det här så bra det går? Det blir bra. Kanon blev det. Han smörjade lite här emellan också. Han smörjade överallt. Jajamän. Jag tänkte man får först börja med att trycka i själva polyuretanbussningen halvvägs i hålet. Sen stoppar man i innerhylsan, trycker ner den och sen drar man ihop det i skruvstädet. Det sista får man dra ihop med skruven sen när man monterar den. Wow. Nu kommer ni bli lite förtvivlade här när vi sätter i gamla rostiga såna här. Det här var inte lätt. Men det är ju bara för att... Varför gör vi det mycket? För att sätta samma inställning på framvagnen som det var när vi tog isär den. Sen ska vi ha innan på framvagnsinställning innan vi börjar köra med bilen ändå. Vi vill bara ha en lite grundinställning på den. Så då byter du ut dem sen menar du? Ja. Hur vet man när man behöver göra sin framvagnsinställning? Eller att man behöver ställa om den? Det är alltid när du gör i ordning en framvagn eller byter fjädrar, sånt ska man göra. Eller byter egentligen om man byter spindelleder och styrstag och alla sådana grejer också då. För att vara säker på att allting står rätt. Eller om du ser att däcken är lite snett. Okej. Vad skulle du kalla det för? Brickan. Den här färgen som vi har målat framvagnsbalken med. Den har vi ju tagit fram själva nu. Ja, för att sälja som framvagnsfärg till Volvo 140 och Amazoner och PV. Så den finns på hemsidan att tillgå. Och samma är det med den här färgen till länkarna och sånt. Chassisvart kommer vi också börja sälja. Det är en epoxyprimer alltihopa där så att väldigt lättmålat och bra. Fint att jobba med. Det enda är att det får appliceras med en färgspruta. Det blir inga sprayburkar utan det blir färg i burk. Just det. Ska det blandas? Ja, det är ju färg. Det är en tvåkomponents epoxyfärg så att den måste ju blandas och späs med förtunning. Du drog dem ordentligt. Ja. Ja, då så. Vad händer annars? Det var tråkigt att den ramlar isär och i riket. Vi får fila bort lite färg som har kommit in i hålen här. Varför har du målat i hålen då, Micke? Mhm. 200 slag. I minuten fick jag i puls nu efter det. Varför vill du inte dra åt allt nu? Nej, framvagnen drar man aldrig åt innan bilen står på backen med all vikt på. För att man låser bussningen och de kan inte röra sig mycket som helst. Så då vrider man sönder dem om man gör det. Man ska ha ner bilen stående på backen och dra åt alla grejer. Så allt blir rätt. Ja. Vinklar och så att det blir så mycket den rör sig då.
Så. Det är ganska bra. Ja. Faktiskt. Inte klaga på. Nej. Lite diskmedel så går det bra. Ja, det är ett tips. Vad gör du? Nu kan du inte hålla på och göra massa saker utan att visa här vad du gör. Ska jag montera en fjäder. Och då är det lite viktigt att tänka på här att fjädern ska sitta på ett visst sätt, eller hur? Ja, den här ska sitta i där ungefär. Och hittar du någon jack då? Ja, det är chanser på att det är där uppe lite grann. Det är inte mycket. Ja, man måste trycka in den så den kommer in i spåret här så. Så är det någonting där uppe. Ja, där kommer jag fram va? Nu ska vi alltså dra ihop fjädern. På den här långa pinnen. Vi har ju sänkfjädrar. Jajamän, progressiva sänkfjädrar har vi. Det gör att den blir lite mjukare i normal körning, men blir hårdare om man kör lite hårdare så den fjädrar ner mer. Vad menar du med kör lite hårdare? Ja, jag kör på lite guppigare väg och hoppigt. Inte i hopperna. Ja. Det är ju inte alltid så att bilen blir lägre när man sätter på sänkfjädrar med en gång. Om de gamla fjädrarna har varit dåliga så är det ju risk för att bilen blir högre, åtminstone till en början, eftersom det tar en stund innan nya fjädrar sätter sig och hamnar i rätt höjd. Då ska den kan hänga kvar i alla fall, vi behöver skruva med. Vi ska montera dit kulbult. Nu när vi håller på att skruva så här själva på en framvagn så har vi märkt att det skulle vara bra att ha ett kit med alla skruvar. Så det kommer vi ta fram framöver så att man kan köpa en komplett kit med allt som behövs till hela framvagnen. Det är bra. Det är några stycken. Ja. Ta det lugnt Micke. Får hålla mot någonting. Lägg den så den ligger där på. Jag har han redan rätt mig 3 gånger tror jag. Men en vacker dag kanske du sitter. Ja. Bara ett knep för att få på den lättare. Du har dina små knep. Ja. Får man ändå ge dig. Så. Nu gled den på du. Har du smörjnippel? Hur ska du smörja dem då? Med smörjfett. När man ska dra den så vill jag att den är nedtryckt ordentligt så att den låser själva kulbulten så att inte kulbulten snurrar när man drar åt. Utan att den sitter fast inne i spindeln. Så. Nu sitter det fast. Ja. Ska vi bara vända på den. Är det något annat man ska tänka på? Nej, inte bara vara försiktig när man håller på med fjädrar så man inte, utan man har det säkrat som vi har haft här nu då. Annars är det bara att köra. Ja. Relativt enkla att sätta ihop på de här Amazonerna med. Ett för lite. Vad är det för skillnad på gas och olja? Gas har istället för luft i så är det gas då. För det finns alltid någonting i dämpare och olja. De andra är olja och luft. Det är gas istället så blir det är alltid fullt tryck i så det inte blir skum i. Gasen blandas inte med oljan samma sätt som luften. Så det är bättre att ha gas Ja. egentligen? Om man kör lite tuffare med bilen så. Som vi gör. Ja. Alltså vi fortsätter återkomma till det. Att vi kör ju galet med våra bilar. Gummi och brickor och grejor. Jajamän. Alltså den ska ha det på den sidan ja. Just det. På bägge sidorna. Och så var det det och Den här lilla plutten uppåt jag såg. Så vi är lika överallt. Uppåt. Ja. Så ja. Hittar vi ut. Får Ska vi du ha? En sån. en gummi. En gummi och en bricka. Och så den tjocka muttern. Och den lilla muttern. Många Ja. muttrar. Ja. Den är lite ostabil. Eller jag är lite... Jag tror vi kan släppa det.
Vi har fortfarande inte fått någon ny hammare. Det måste vara 2 muttrar på. Det är en låsmutter som man drar åt för att den inte ska gå loss efter man inte drar den med så hårt. När det är ett gummi man drar emot. Ska vi dit med bromsgrejerna och det redan nu eller? Ja, jag tror inte jag ska sätta på bromsarna. Det blir så jobbigt att bära runt den då. Det är bättre att hänga på den när den sitter på bilen. Så kan den stå. Så kan den nog stå, men den kommer nog välta kanske. Tada! Så. Snyggare framvagn får du leta efter faktiskt. Ja, i alla fall i detta garaget. Jag tycker den är riktigt snygg. Ja.